Vi kikar in hos Ubisoft här på Gamescom och de har med sig en annorlunda VR-upplevelse hit. Prisjaktsbevakning från Gamescom 2016 presenteras i samarbete med Turtle Beach, SanDisk och Max Gaming. Här på Gamescom 2016 så kikar vi in hos Ubisoft som sagt och de har med sig en väldigt annorlunda upplevelse när det gäller VR. Här får vi verkligen känna lukten i nya South Park Fractured Butthole. Det här är förstås en plojgrej. Man kommer förmodligen inte lansera den här, inte som det låter just nu, men tanken med den här produkten är att du ska kunna känna lukter och det jag precis har fått känna på, ja, det vill man inte känna. Jag fick en riktig äggmök rätt upp i näsan. Det här är förstås en väldigt rolig produkt, självklart var vi tvungna att titta in och ta del av det här. Nu ska jag försöka hitta en PIN-kod för att låsa upp en dörr här i South Park, så stay tuned, vi ses sen. Dags att spela lite VR tänkte jag och för att göra det så tänkte jag kitta mig med MSI's nya Backpack VR. Så fy fan! Jag vet inte, pressen. Så ja.